Ta noga titt på de här skorna. De kommer inte överleva kylkanalen. Var så säker. Jag trodde du skulle slå i! Det gick bra! 22 meter. Han har kastat lasso. Han ska alltså försöka träffa. Det finns ju lättare sätt att göra det på, men det kan ju vara kul att prova. Men vi får ju se till att ingen ser det. Nej, jag ska bara filma allt. Ja, han kommer på slö... Vet han vad han gör? Han har egentligen blod i sig. Det var någon fångare igen. Jag ska göra en lite större ögla. Man får inte rätt svängrum här, det är därför. Men hade jag ju satt den på första. Säger du nu då? Du får klippa det där så att det ser ut som att jag sätter den på första. Kommer det inte på frågan? Efter några kilometers promenader fram och tillbaka genom hela
vad heter det? Heiligenhafen. Heiligenhafen. Har vi nu gjort oss förtjänta av en riktigt tysk lunch. Med svensk korv. Ja. Hur gott var det? Kopiöst jävligt. Fint. En riktig smakupplevelse. Självklart så är det majonnäs på. Min med. Och en kall. Fan för Cornelis, jag måste fan köra lite Cornelis här. Så jävla trött på att tyska skiten nu spelar jag. Nu är vi på väg igen, nu ska vi gå och handla. Femte gången vi går här, va? Ja, idag. Idag. Vi har inte fått en enda droppe regn sen vi åkte hemifrån. Men hur länge det håller i sig? Det regnade ju massor. Ja just det. När vi låg i hamnen i Simrishamn. Ja, det har inte regnat på sen vi åkte ut och seglat i alla fall. Är det sky eller? Ja, här är det. Mm. Fan vilken tur att ni jag ska. Sky heter det. Sky. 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 Det kan hon på engelska minst. Det är nog på tysk. Ja, det. Vad var det du hittade för bröd då? Knulli. Mm. Ska vi ha sådana? Ska vi prova? Nej. Ja. Eller ja. Jag tror att jag glömde packa ner andra. Och L. Inga gifflar. Nej, det blev inga. Men då kan vi dricka några öl istället. Man måste räkna kalorier. Men vi har ju gått ganska mycket idag. Så det borde ändå vara på det som är snål idag. Ja. En sak kvar på dagordningen idag. Nej, det är två. Men vi ska tvätta. Ja, det ska bli kul. Jag har samlat ihop en redig tvätt. Låg där. Mm. På golvet. Mm. Bra. Det gjorde jag. Tack. Det är väl två plaggen på sen som är mina. Två par kallingar. Du är duktig, Cecilia. Nu har jag vikit tvätt efter att vi har tvättat och torktumlat. Och, ja. Jag måste köpa större garderob, det här kommer aldrig gå. Jag får inte plats. Jag måste köpa större båt eller ja, kasta kläder, men det tänker jag inte göra. Jag kollade väderläggsprognosen och det ser ut som att det kommer att ja, blåsa ganska mycket imorgon. Så vi stannar här i Tyskland en dag till. Eller ja, i... Vad är det heter? Jag kommer aldrig ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg. Men ja, vi stannar här i alla fall en natt till. Så vi åker nog tidigt på fredag morgon istället. Så blir det. Idag ska vi nog lyxa till det, tror jag. Det är en riktigt liten lyxkväll med lite ost och champagne som vi fick av Johan innan vi stack. Så jag tänker att vi måste fira lite. Att vi har kommit utomlands och det känns fantastiskt kul faktiskt.
Jag ska fortsätta med min tvätt. Jag håller på här. Adde är klar i alla fall, men jag är klar med mina grejer. Han håller på och fixar och kollar motorn så att den ser schysst ut. Det blir ju några timmar med motor sist. 31 timmar och 42 minuter tror jag det var exakt. Tog resan över från Sverige till Tyskland. Mm. 32 timmar motorgång. 40 minuter segling. Ungefär. 你给我 call 了吧，爹。 Titta ner där i. Här. Titta ner. I tanken. Ja, men satan, det är hur mycket som helst kvar. Ja. Jag vet. Den kan ju dra kanske... Sjukt jävla lite. Men alltså, det här är helt sinnessjukt. Det är mycket mer än halvtan kvar, så mätan... Jag visar ju rätt. Ja. Men... Ska vi sitta och pumpa ur allt det här, tänker du? Ja, för att se så att den där får rum. Hur går det, Adde? Jag tror inte riktigt att den här vakuumpumpen är gjord för det här ändamålet. Du ser det. Skulle inte ens vilja byta 5 liter olja med den här jävla pumpen. Jag har pumpat ur 39 liter diesel nu. Vad sa du? Det här är århundradets sämsta köp. Den här kommer vi kasta sen.